Linköping. Seger med 2-0. Dina tankar inför matchen och nu när du har hunnit landa lite, hur gick tankarna då? Och vad har du kunnat summera liksom i efterhand? Ja, när man sen scoutade Linköping inför den här matchen så blev jag imponerad av Linköping. Jag tycker de visade på ett bra försvarsspel, aggressivt försvarsspel. Bra sätt att spela, de vann sina matcher på sitt sätt och jag kände att det här kommer bli en tuff match. Det kommer nog bli den tuffaste matchen vi haft i år. Deras försvarsspel med att nästan man går mot oss hade kommit liksom bli ett nytt prov för oss i vår speluppbyggnad. Och de fick ganska bra utdelning på det på oss för att de var så pass bra på det. Vilket gjorde att vi fick ta matchen dit där att det blev mycket omställningar. Och hur kan vi på det sättet vinna matchen? Och där har vi ju spelare som är väldigt skickliga och det var egentligen så vi vinner matchen på. Så jag gillade matchen, det blev en öppen match, det blev mycket dueller, mycket individuella prestationer. Och ändå lyckades vi behålla vårt försvarsspel, även om inte pressspelet var perfekt så försvarar vi väl längre bak då. Så att matchen var inte så som de brukar se ut när vi spelar, men det var en väldigt skön seger mot ett bra lag. Vad har du pratat med laget efter den matchen och vad har du liksom sett som positivt som du tog med dig? Vilka bitar liksom? Nej, men det positiva är väl att även om inte vi sätter vårt pressspel så hittar vi sätt att försvara oss på. Och sen har vi vänt på att vi måste också bli bättre på att snabbt lära oss hur vi ska hantera ett sånt här lag. Det får inte ta så lång tid som i halvlek innan vi liksom får grepp om dem. Så vi har ganska mycket diskussioner kring den här matchen hur vi kan göra det bättre. Och har man då vunnit en match och kan jobba med det så är det ganska skönt så att man gör det alltid när man förlorar en match. För risken är att man förlorar och så överanalyserar man allt. Nu kan vi göra det vid en vinst och då är det ofta spelarna lite lättare att jobba med. Men också utifrån hur vi är bra i omställningsspelet när Jojo gör sitt mål eller när Elin driver iväg och vi har löpningar som öppnar upp för henne och gör det avslutet. Så att vi har en del saker där som vi ska fortsätta göra som vi är väldigt bra på. Innan vi börjar spela in den här intervjun eller det här snacket så pratade vi mycket om konkurrens. Hur ser du på truppläget just nu? Det är verkligen så här. Under en hel vecka så har jag elvor i huvudet som varierar. Jag har inte, många säger att man ska spela en vinnande elva och den biten. Jag gör väldigt sällan det. Utan för mig lever liksom elvan hela vägen in till den sista dagen. Och nu när vi har så pass många bra spelare som faktiskt visar att de vill spela från start, de vill vara med i truppen, så är det klart att det är mycket av min tankeverksamhet går till att få ihop den bästa elvan, den bästa truppen och också bearbeta med att alla ändå känner att de är med och bidrar. Det känns som att på otroligt bra nivå på träningarna just och då handlar det väldigt mycket om att i matchen när man får chansen visa att man ska ha ännu mer speltid eller behålla startelva plats och sådär. Men det är där vi vill vara, så att jag tycker liksom att jag är väldigt nöjd med hur truppen hanterar det. Även om jag förstår att folk är besvikna ibland och sådär så är det liksom det är en del av den professionella verksamheten vi vill ha. Så att jag är jättestimulerad av vår träningsmiljö just nu. Örebro väntar imorgon. Vad vet vi om det laget? Liknande resultat som Linköping ungefär. Ligger sex i tabellen. Ja men exakt. De hade ett ganska bra år förra året. De förlorade sista matchen men hade hängt på Champions League-platsen. Tränaren är kvar. Vi mötte dem i Svenska Cupen. Hade en jättebra start mot dem. Och sen kom de in i den matchen och gjorde det svårt för oss. Vi har sett dem ganska många matcher och känner väl att vi vet ungefär vad de vill göra. Och de är ju ganska taktiska i hur de kan positionera sig, hur de kan rotera och hur de kan hitta på olika saker. Så att det är lite klurig motståndare samtidigt som jag känner att vi börjar få till vårat spel ganska bra nu. Så jag känner också att vi kan förhoppningsvis få en matchbild som vi vill ha. Min förhoppning är väl att vi åker dit och känner att vi tar nya steg i vårt spel och kan vinna den här matchen också såklart. Härligt, det hoppas vi också. En sista fråga. Nervositet inför säsong, alla bitar ska falla på plats. Sjunde omgången här nu, hur tänker du som tränare? Vad är viktigt nu? Nej, men vi har ju spelat 7 matcher och liksom, vi har åkt på någon plump i Umeå borta. Vi lyckades inte reda ut Rosengård hemma utan de fick till en mål. Och Vittsjö borta hade vi också lite tufft och fick kryss. Sen har vi varit 4 på ett bra sätt skulle jag säga. De 4 segrarna i cupen innan satt också ganska bra. Mycket bra prestationer och vinster. Så att vi har liksom hunnit bygga en kultur där vi lyckas vinna matcher. Vi har byggt en kultur där många deltar på olika sätt. Men vi är fortfarande i en fas där det är väldigt många nya spelare som ska lära sig olika saker och vi kommer in i en fas nu där det är ganska tätt matchande. Så att jag vill se vad det här tar vägen utifrån fram till sommaruppehållet. Hur bra kan vi hantera det fram till sommaruppehållet? För att det här blir liksom första delmålet och jag vet inte hur det kommer gå med de andra lagen i år men det känns ändå som att det finns en del jättebra lag i damallsvenskan i år och det är viktigt för oss att få till resultaten.
Men vägen dit är prestationerna och jag tycker att spelarna är otroligt proffsiga på just det, att hålla sig till prestation. Oavsett om vi gör tidigt mål eller släpper in ett mål så är de väldigt fokuserade på vad vi ska göra under 90 minuter. Och det är väl det som gör mig ganska trygg till en match, att jag känner att över 90 minuter så har vi så bra spelare som kommer ta till sig det vi ska göra och då har vi jättestor chans att vinna matchen. Grymt. Lycka till imorgon. Tack så mycket. Tack.